Hello. Phone connected. Hallå. Hallå, ja. Hör du mig? Hallå. Nu hör jag dig, hör du mig? Jajamensan. Loud and clear. Ja, ska vi göra en synkad start igen, eller? Jag tänker det kan vara lite små termik nu, så jag tänker kanske bättre om vi startar var för sig, eller? Absolut, helt rätt. Safety first. Safety first, ja. Ja, startar jag. Fri och fri, 6600. Från flight level 95 till flight level 660. Ja, okej. Okay. Ja, men då kan vi vägtatsa på flight level 95 då. Vill ni sänka oss på det, eller? Nej, inte på 95 idag. Månen ligger på 1000 ungefär. De passar på när det är varmt och lite vind. Trimma ut lite grann också. Ja, nu är vi ovanför Smögen. Flight level 95. Det tog 37 minuter att stiga hit upp. Kontrollera att det, just ja, är utanför restriktionsområdet också. Ingår i felmarginalen. Ja, men, jo, visst är det fint, men sitt med en båt här nere på det bena ö, liksom. Kommer upp på din vänstra sida här. Ja, big touch. Okej. Så ja. Vad lugnt och fint det kändes. Ja, kontrollerat. Goodbye.